Det är en person i Salvesborg som har gjort någonting värre. Oj, berätta. Han var på ett bröllop. Aha. Och Bröllop, då vet man ju, då är det ju släkt liksom. Mm. Det är två släkter, släkter mm. som liksom ska hitta varandra. <laughs> det här var alltså en bröllopsgäst som var där. Okay. Så det kan ju också vara någons plus uh, en. Plus, okay. mm. Men den här mannen, eh, han eh, tyckte att det var en jättebra idé att tafsa på bruden. Va? Mm. Det är bara början här. Åh oh, jävlar. Han krossade även ett fönster i, lokal, i festlokalen. Han visade penisen Va? för flera barn. Nej. Och uh. kissade sen. Va? På, pappans, eh, på barnens pappa. Va? Är det här sant? Ja. Vad är det för spidad, konstig människa? Ja, det... Alltså Han måste ha gått på några droger eller nånting. Ja, ja. Alltså, alltså det, här, det här är ju sjukt. Oh my alltså. God. Tafsa på brudens, ta sönder ett fönster och vad sa du? Visa, visa penis. penisen för barn och sen kissa på farsan till barnen. Ja men alltså, Den här människan ska ju fan på, i fängelse. Ja, han ska eller i någonting. rättegång. Ska det är det. Ja, det? ja, men rätt åt den där jäveln. Alltså sjukt. Nej, men helt sjukt. Vem gör något sånt? Nej men alltså, det, det är liksom alltså Alla sakerna är ju så extremt ja. fel. <laughs> det är det. Alltså, Glaset är ju det minsta problemet här. Mm. Ja, i och men, sig. Uh. Man kan en ruta för att man ramlar. Ah, Okej, okay, men det kan ju hända. Åh, oh, vad pinsamt. Uh. Men sen, att kissa på en man, visa penisen för barnen och att tafsa på bruden. Alltså, det, alltså... Det, det går inte att göra fler fel. Nej, det, nej, man kan ju lika det... gärna liksom skjuta ner allihopa. Ja, ja, det är exakt samma sak. Oh, fy fan, vad vidrigt. Ja, men <laughs> hoppas att han får någon hög straff för det där. för Det här är uh. inte acceptabelt. Nej, alltså. nej, nej, det är väldigt många straff. Uh.